Garibay, en av de äldsta i turneringen, 32 år, fyller 33 i slutet på oktober. Ahmadov är en väldigt, väldigt duktig kontringsfighter. Mycket bra. Ahmadov, 23 år. Inte lika rutinerad som sin motståndare, men har ett VM-brons. Var trea på VM i Tyskland förra året. Då i 72-kilosklassen. Han har gått lagt på sig en del. 8 kilo, det är ganska mycket på ett år där, Roman. Ja, det är väldigt mycket. Han väger inte så mycket. Han kommer få dricka upp sig innan invägningar, det vet jag. Han är väldigt lätt, han är väldigt snabb. Han har varit i mycket, mycket lägre viktklass. Jag tror han har tävlat i 67-kilosklassen. Så han har vägt under 67, tror jag. Men han klarar alltså inte av att komma ner till 68 kilo, som är nästa viktklass under 80 kilo här på OS. Snabba sparkutväxlingar här. Garibay som vann på walkover i kvartsfinalen i det här återkvalet mot Iraks Raed Rashid, vilket borde betyda att han kanske är lite fräschare. Ja, det är mycket möjligt. Sen vet jag att han har fått en del sparkar på låret och det kommer kännas. Jag vill dumma att vi ska ha en bättre offensivare fight. Han vill att de ska fightas mer. Och det tackar vi för som tittar på. I Azerbaijan är det gratis att träna taekwondo. Det är bara att kliva in på vilken klubb som helst och tävla. För kungens bror där är väldigt högt uppsatt och väldigt stort fan till taekwondo. Då är det gratis att träna och tävla för allihopa. Medan karate kanske och lite andra kampsporter, de kostar väldigt mycket pengar att träna för. Det var festligt. Ja, taekwondo är gratis, så det är bra. Inte minst för rekryteringen. Azerbaijan är väl inget av de rikare länderna. Garibays sista stora mästerskap. Sista OS i alla fall. Det är en varning för att han höll i Garibays fot där. Garibay som alltså åkte ut mot Steven Lopez. Den suveräna amerikanen som har fortfarande chansen att vinna guldet. Det har inte Garibay. Han får nöja sig med en bronsmedalj, för han kommer att få tävla om bronset. Det är sannolikt. Mycket fin saxspark där. Klar poäng till Azerbaijan. Rashad. En enda poäng, det är viktigt nu, framförallt för Azerbaijan att inte släppa in någon träff. Rashad Ahmadov. Då är det nog kört.
Och där har vi 5-3 till Viktor Garavaj. Som i alla fall har ena foten nu i en bronsfinal. Varför håller man händerna så lågt, Roman? Det är för att en del av det är att vi inte blockar sparkarna direkt, utan vi flyttar oss hellre ifrån dem. En block skulle bara ta längre tid och vi skyddar magen bättre, för oftast så sparkar den mot magen. Varningen var för att Garibay han backar för mycket. De vill att han ska gå på nu och fightas lite. Men Garibay leder med 6-4. En round till är det, 3 minuter. Och där sparkade han lågt väl. Han vann OS i Sydney, men gick inte lika bra i här. Han förlorade mot just Viktor Garibay. Två klockrena poäng, en till varje, jättefint. Vi förlorade mot en kuban som vann OS-guldet i semifinalen i Sydney. Sen förlorade mot den här Viktor Garibay Estrada med 2-1, ett enda poäng. Besegrade han där med. Ja. Här är han på väg att än en gång nå semifinal. Eller nå den avgörande bronsmatchen, ska jag säga. Det delar de ut ett felaktigt poäng, tycker jag. Där borde domaren stoppa matchen och ta tillbaka det där. Garibay var inte ens i närheten att träffa Ahmadov och Rashad. Så domaren till dem att de ska stå upp och att de ska fightas mera. 9-8. Jämnt så det förslår. Garibay ser oerhört koncentrerad ut. Och vill ju inte att någonting mer händer nu alls. Nu vågar de inte göra misstag. En varning för att inte dra upp armarna och visa för mycket att du har fått ett poäng. Utan du måste bara göra ditt jobb och sköta det. Där får han sin 900 poäng och det är 9-9. Akhmadov kollade upp mot läktaren alldeles nyss. Det såg ut som om han ville se ställningen. Azerbaijan fick in ett poäng här i sista sekunden. De sista 10 sekunderna. Rashad Akhmanov avgör med 10 sekunder kvar. Och är på väg att besegra Viktor Garibay och gå till en direkt avgörande bronsmatch.